vi är på ett barnhem och barnhemsbarnen gör liksom uppror mot den mycket stygga, elaka barnhemsföreståndarinnan Miss Hannigan. Ge en varm applåd, för här kommer smakprov från musikalen Annie! Som det inte finns något ljus. Överallt ser man bara sura miner. Så varför ska man kämpa mot och slåss? Inget lysande i natten mörker fina. Allt fel, man ännu bär sig åt. Ingen torkar bort tårar när man grinar. Ett dag drunkar alla vi i grå. Folk i sånt och bad. Bara tjat och tjat. Han är rädd för oss, förstås. Vem är snyggast här i stan? Jo, det är ett hittebarn. Allt är slut och släpp. Kliva på sån här sophögen. Skin som toppen på Chrysler-byggnaden. Vad väntar ni på? Sätt igång då! Tvinga in en runde kol. Stickla med en supersnål. Vad härligt. Alltså, alla barnen. Annie eller Lilly kanske jag ska säga, för det heter det egentligen. Berätta, ni hade premiär på Lisebergsteatern nu i fredags. Ja. Hur gick det? Det gick jättebra, det var skitkul. Det var skitkul? Ja. Var ni inte nervösa? Jo. Lite va? Ja, lite. Eller? Ja. Men du, får jag bara fråga. Det här, nu var ju ni arga på Miss Hannigan, för hon är så dum mot er och hon låter bara städa och grejer. Men det är egentligen en ganska fin historia, en solskenshistoria. Mm. Berätta, vad är det som händer? Annie? Annie är då ett föräldralöst barn som bor på barnhemmet. Ja. Hon letar efter sina föräldrar. Och sen kommer Mr. Warbucks, världens rikaste man. Ja. Hans privatsekreterare. Grace. Grace. Ja. Och hon ska välja ut ett barnhemsbarn som ska bo hos dem i 2 veckor under julen. Och så, det som är så roligt, för han Mr. Warbucks, han är ganska tråkig egentligen. Eller ja. Ja. Men sen så blir han så förtjust i det här barnet som lockar fram glädjen i livet alltid. Och det är du, eller ja. Hur? Ja. Vad spännande. Ja, vi tar väl en jätteapplåd till dem och lycka till med era fortsatta föreställningar på Lisebergsteatern. Härligt, härligt. Ja, vi ska ta en kort paus. Jag kan bara påminna er att ni absolut ska ta och ringa in på flaxhjulet. Vi har ju laddat med kontanter och en bil. Allt mellan upp till 100 000 kronor kan det bli, eller då en bil. 099 14 400 är numret som ni ska ringa. Ja, vi ska ta en kort paus. Sanna är kvar med oss under hela kvällen. Och dessutom när vi kommer tillbaka ska vi ta och spela Tomas Bingo. Vi ses strax.